Benjamin Tannus, varmt välkommen till Östers IF. Tack så mycket. Hur känns det att äntligen vara här? Det känns otroligt bra. Skönt att allting är på plats med lägenhet och skönt att få göra första passet här ute nu på Myran, så att det känns jättebra. Dina intryck hittills om truppen, andra grabbarna, planen, arenan? Jag verkar veta vad några grabbar. Vissa känner jag sedan tidigare och träningsplanen är ju perfekt och allting runt omkring verkar vara klockrent, så nej, inga klagomål än så länge. Vad vet du om Östers IF innan du kom hit? Ja, men jag vet såklart att det har varit en väldigt stor anrik klubb som har vunnit SM-guld och nej, men det är en stor klubb, så att det är kul att få representera en sådan stor klubb som Östers IF, så att nej, men det känns bra. Kändes det självklart när Christian hörde av sig? Ja, det var inga konstigheter, så jag började skriva på. Dina förväntningar, vi tar dem, en halv säsong kvar av Superettan. Vi går in i höstsäsongen här mot Örgryte den 13 juli. Dina tankar överlag? Nej, men överlag så nu här till en början med sig bara komma in i gruppen och laget och lära känna grabbarna och Christian och ledarstaben och komma in hur vi vill spela och allt det här, så löser resten. Vad kan du bidra med? Vilka är dina spetsegenskaper? Nej, men jag är väl en offensiv spelare som gillar och har mycket boll, kombinera, tvåfotad. Nej, gillar mycket boll, skapa chanser, skapa lägen för mina medspelare och även för mig själv.